nu då kan jag med tro. Jag har rädda sin som ni kan inte men jag pitchle mig och jag kan men jag min då så går sin ni kan så sin ni kan inte då så på så tas det och sin då så ni kan så men hon jalti sin då så ni kan inte då så den alltså på subscribe kar den bella kan ni då lagna att jag måste där det du sin kan det bästa piste det kommer vara piste med sin sundar jag måste måste ਸੀਨ ਆਮਦਾ ਪਵੇ ਇਹ ਸੀਨ ਲਿਖਣ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਰਸ ਦੇ ਪਏ ਹਾਂ ਵੀਰ ਹੁਣ ਇੰਦੀ ਜੀ ਲੁਕਦਾ ਗਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਂਡ ਮਿਲ ਚੁੱਕੇ ਸੀ ਨੈਕਸਟ ਵੀ ਲੋਗ ਨੇ